Du har varit kulturminister i 189 dagar. Oj, wow, då har jag exakt räknat. Jag har räknat ut det. Hur har den här tiden varit? Vi ställde samma fråga till Gunnar Ardelius tidigare, som också är relativt ny på sitt jobb. Men hur har du haft det? Men jag har haft det väldigt bra på jobbet. Det har varit intensivt naturligtvis, men jag har fått träffa både väldigt mycket intressanta människor, haft oerhört intressanta möten och fått se många platser som är viktiga för kulturen generellt. Så att det har ju varit väldigt roligt och lärorikt. Sen är det ju också så att det har ju också varit arbetsamt, därför att det var ju lite så när jag kom till departementet och öppnade liksom översta byrålådan, att där i låg det en hel del saker som väntade på beslut. Och där jag kan bli lite förtvivlad över att det är flera saker som har legat lite för länge. Och där man behöver från politiskt håll faktiskt sätta ner foten och fatta beslut, även i sånt som är obekvämt. Så det har vi också jobbat med. Hur har din dialog med museerna sett ut under den här tiden? Ja, men jag tycker att vi har haft fina möten. Jag har hunnit träffa både så att säga museer som är statliga, men också en del av länsmuseerna. Och det har varit väldigt bra och givande, dels att träffa på olika typer av verksamheter, men framförallt att se den mångfald som finns i hela Sverige i museiinstitutionerna och vad man erbjuder våra medborgare och invånare runt omkring i landet för hög kvalitet. Det har varit väldigt roligt att se. Under den här vintern så har vi ju sett en debatt om det här med armslängd avstånd, och Gunnar Ardelius var inne på det också för en stund sedan när vi pratade med honom. Hur ser du på den här debatten som har väckts under vintern? Men där har ju både jag och regeringen varit väldigt tydlig att just när det kommer till principen om armlängds avstånd så står vi fast vid den. Vi tycker inte att det är svårdefinierat, utan armlängds avstånd innebär att fullständig konstnärlig frihet faktiskt måste råda på det som är offentligt finansierat. Att politiken kan utforma förutsättningar, men vi ska inte vara in och peta i innehåll, där hör inte vi hemma. Och den principen måste vi stå upp för och stå fast för. Vad kommer du göra för att skydda museerna från den här typen av inskränkning av den principen? Men jag tror att det är oerhört viktigt att regeringen markerar med all sin kraft att vi står upp för principen, och att för oss är begreppet armlängds avstånd eller att arbeta för konstnärlig frihet, om man så vill, det är en fråga om en fungerande demokratisk infrastruktur. Och i den diskussionen så behöver vi också komma ihåg vår historia för att kunna lära, så att säga, framtiden och framtida generationer varför detta är viktigt. Vi kan se både i svensk historia, men också om vi blickar ut i världen, hur viktigt det har varit att kulturen får vara fri, därför att kulturen, när den är fri, driver samhällsutveckling. Den utmanar oss och förmår oss att tänka annorlunda och tänka nytt, men den har också en unik kraft i att ena oss när det behövs, och det är också därför som kulturen måste få vara fri. Kulturen fick inga nya pengar i vårbudgeten. Nu handlar det om att kunna prioritera rätt sak i rätt tid, sa du som en kommentar till det. Vad kommer det här innebära för museerna? Ja, men det är ju som så att vi lever i en ganska dyster tid. Vi har flera olika parallella bekymmer som pågår samtidigt, inte minst kriget i Ukraina, men hur det också påverkar ekonomin. Och vi ser att vi är i en djup lågkonjunktur samtidigt som vi har en rasande inflation. Det gör ju naturligtvis att vi som regering måste kunna prioritera. Vi måste också kunna göra rätt saker i rätt tid för att därefter kunna göra de satsningar som vi vill och önskar. Och att göra rätt saker i rätt tid, det är just nu att jobba med att pressa ner inflationen. För det är den som gör att människor har för lite pengar i plånboken i slutet på månaden. Det är den som gör att vi inte kan lägga pengar på det vi egentligen skulle vilja. Så att det är därför prioriteringen ser ut så som den gör nu. Ja, det är en spännande tid för museer. Och nu ska vi släppa dig vidare. Du ska gå in och inviga det här vårmötet. Stort tack, kulturminister Parisa Liljestrand, för att du kom hit. Tack snälla. Och lycka till. Ja, men tack så mycket.